befinner oss utanför stadshuset i Eskilstuna och vi har en tjej som har precis, hon är ny i anställd och jobbar med näringslivsfrågor. Vad heter du? Jag heter Anna Andersson. Kan inte du berätta för oss Anna vem du är? Vad jobbar du med och vad har du för bakgrund? Jag är en tjej på 23 år som tidigare har arbetat på förvaltningsledningskontoret för barn och utbildning. Och innan det så studerade jag på Mälardalens högskola, innovationsprogrammet med inriktning arbetslivspsykologi. Och nu har jag börjat på näringslivskontoret och mitt kontor är ju faktiskt precis här bakom oss. Och jag jobbar med en ny funktion inom kommunen som heter företagsservice. Mm. Och tanken med företagsservice är att vi ska underlätta för företagare att ta kontakt med kommunen. Många gånger som företagare behöver man ta kontakt med många olika delar i våran verksamhet. Och det kan vara svårt att veta vilken person man behöver ta kontakt med. Mm. Så min uppgift är att underlätta kontakten alltså. Jag ska kunna svara på vilken person man behöver ta kontakt med beroende på vilket ärende man har. Mm. Vi hade någon näringsriksfrukost häromdagen där du var initiativstagare. Hur gick det till? Berätta, vad var din roll i det hela? Ja, alltså, jag anordnar ju frukostarna nu och vi valde att köra temat företagsservice för vi vill nå ut till så många företagare som möjligt och då såg vi näringsrik frukost som ett bra forum. Vi valde dessutom att köra en liten workshop där företagarna fick chansen att ge lite input, lite tankar och idéer kring tjänsten och hur de önskade bli bemötta från företagsservice och så här. Vad är det som förväntat? Vad är målgruppen som ni förväntade er? Hur gick det till? Hur rekryterar ni alla de här människorna som var där på plats? Ja, alltså vi har ju, om man säger, en gästlista som vi kontinuerligt bjuder in. Så det är ju vissa företagare som ofta dyker upp på flera frukostar, vilket är jättebra för då är de ju med och vet vad det handlar om så att säga. Och det var jätteroligt att så många dök upp idag eftersom, eller i förrgår var det, eftersom vi hade just en workshop. För vi vill ju att så många som möjligt ska vara med och påverka. Utöver själva frukosten så har jag ju även varit ute och haft lite företagsbesök och deltagit i lite olika nätverksträffar och sen även varit med på andra forum. Sofie Benson, hon var näringslivsordförande. Hon berättade lite kort om företagsklimatet. Vad tycker du om det? Ja, alltså ser vi hur det ser ut här i Eskilstuna så finns det ju ganska mycket att jobba med just när det gäller attityden kring service. Det finns ju flera olika undersökningar som man kan se att Eskilstuna brister när det gäller just servicefrågor. Så att det känns kul att man får vara med i satsningen här nu när vi ska jobba aktivt för att förbättra servicen mot företag. Hur gick det till? Du är bara 23 år och redan driven och i näringslivsfrågor. Berätta för oss som är lite äldre. Ja, alltså jag vet inte. Jag har väl alltid varit en person som har brunnit för det här med service. När jag studerade så kände jag väl att det jag vill göra det är att jobba mot människor. Mm. Absolut. Och jag fick chansen att komma in på förvaltningsledningskontoret på barn och utbildning där jag jobbade då med servicefrågor kan man säga. Och jag trivdes jättebra med det. Men sen så kände jag att det skulle vara spännande att vara med och utveckla någonting från början som jag får vara med och göra här nu på näringsliv. Inte så att din pappa eller mamma jobbar där och du fick hänga med? Nej. Okej, men vad har du för framtidsplaner då? Hur, på vilket sätt kan ni utveckla den här med Neris frukost som var väldigt positiv? Men vad tänker du själv göra om 5 år? Hur detta projekt ser ut? Ja, alltså jag hoppas ju nu, först och främst har vi ju satt ett mål när det gäller min del om man säger i kommunen. Och det är ju att jobba aktivt för att vi ska uppnå ett NKI, alltså ett nöjd kundindex som sträcker sig till 75. Mm-hmm. I dagsläget ligger vi på 69 som det är helt okej, men vi vill uppnå ett riktigt bra NKI. Okej, men vad har du tips och idéer då för alla dessa entreprenörer som inte vet var ni finns? Har du någon hemsida eller något som vi kan nå er? Ja, alltså just nu så jobbar vi ju aktivt med att ta input om man säger från företagare. Så att just nu så har vi utformat ett formulär på den hemsidan som framöver kommer fungera som stöd när det gäller företagsservice. Och då går man in på eskilstuna.se/företagsservice. Mm. Och så kan man lämna sitt bidrag där. Och så följer vi upp där framöver här i slutet på maj då, när vi visar exakt hur vi kommer att utforma tjänsten helt och hållet så att säga. Så folk ska vara delaktiga för att ni ska liksom ha lite med pejl hur vi ska, vilka frågor ni ska arbeta med? Ja, alltså det vi ser är ju att vi behöver ju dels arbeta inåt i kommunen för att ändra synen kring service mot företagande.
Och dessutom så behöver vi aktivt arbeta med att möta företagarna, precis som du säger. Vi behöver lyssna in, vad är det företagarna önskar av oss egentligen? Och vi vill ju uppfylla de behoven som företagen har. Så då vet vi, vi kan nå er på era hemsida. Ja. Och där finns mail också. Ja, det gör det. Tack så mycket Anna och lycka till. Tack.